Hej och välkomna ska det vara till ett sprillans nytt avsnitt här på min kanal. Hej Softies! Hej! Idag när vi spelar in detta så är det ju Halloween. Oh ja. Vill du visa din Halloween-hatt du har? Syns inte den. Jo, men det så ja. Hej! Så, hej! Väldigt fin. Det är så du ser ut som nu. Ja, men, för den hatten är på din hatt som du har. Ja, jag har ju min vanliga hatt under här. Ja, precis. Du ser ut som en av häxorna. Oj, jävla, sorry. Oj. Förlåt. Idag gott och folk ska vi lite på utflykt, precis som vi gjorde en annan gång. Fast inte med hästar den här gången, utan med båtar. Båtar? En båt, flera båtar. Båtar? Ja, du är en bött. Jaha. Så jag tänkte vi kunde ta sticka med en gång, bara ut och kika på. Jag har ju rätt mycket diamanter på mig. I form av tools och verktyg. Ja, ja. Du har ju inte så mycket sånt. Jag har en halvtrasig pickaxe utan fortune. Mm. Jag har däremot en fortune-spade och ett smitesvärd. Ja, du har riktigt bra saker. Nej. Nej, det har du inte. Så vi ska ut på lite utflykt idag och se om vi kan hitta en skattkista kanske. Kanske du kan få lite goda grejer i den. Hör du hur givmild jag är? Ja, jättegivmild. Något annat som jag skulle vilja hitta är ju en öken. Jaha, ja. Du har guld på dig för övrigt. Ja, jag har det. Ja. Den är supertrasig. Jag tror havet är här. Ja. Jag vet inte. Men det är en känsla jag har. Ja. Har du säng med dig? Ja. Vad bra, för det blir natt nu. Har du med dig en liten käst på den där? Jajamän! Jag tror ju å andra sidan inte havet är här. Men det är ju en liten kolla känsla. Här då! Det är en liten känsla jag har. Där, oh. Ett litet pillager. Torn som bara står och väntar. Vänta, vad är det där? Det är de nya mobsen! Det är de nya mobsen! Den nya är typ 1,5 år gamla. Tyst! Två, eller vad det? Tyst på. Nej, är du galen eller? Jo, de är gamla nu. Ja, fast när du säger 1,5 år så är det snarare 4 månader. Det är ju det förra patchen, för guds skull. Men de har ju precis visat nästa. Ja, det betyder ju inte att de här är 2 år gamla. Jo. Nej, det gör det verkligen inte. De är inte 2 år gamla. De här mobsen är de nyaste för oss, kan vi säga. Ja, så kan vi säga. Hur var det med... Och så hittar du en sån då. Det är ju bara irriterande där ljudet. Oh yeah. Nej. Softis blåser i hornet. Ja. Hur gör man nu för att få med de här? Man delar med sig någonting utav dem, va? Ge någonting till dem bara. Men hur blir man kompis med dem? Det är bara ge någonting till dem, va? Ja, klicka på den. Jaha, man var tvungen att klicka på den. Ja. Där har du en sån. Och så kan du ta... Nej, kom tillbaks! Det går ju att föröka dem där med. Jag vet! Och jag vill göra det innan den sticker. Väldigt... Ja, men den sticker inte om du har gett den något. Men jag har inte gett han någonting! Nej, men ge han någonting. Ja, men jag försökte ge han sten, men... Han bara stack. Ja, du får vara lite snabb. Åh, nej. Whippet, vad har du gjort? Det är en pillager längst upp på toppen där. Här. Jag ska inte skjuta ner dig. Ha! Järm. Järm, gir. Åh, där är du. Här är jag. Vilken härlig utflykt. Där tror jag havet är, by the way. Ser du det? Ja. Ah! Åh, gud, ja. Men... Ska vi se, hur var det man förökade de här nu igen? Med amethyst shards. Just det, och det har vi under oss tror jag, på något sätt. Vi kanske har någon liggandes. Ja, du, jag funderar lite på en sak. Ska vi åka och lämna tillbaka de här? Ja, vi måste ju åka hem med de där först, för de där, men de följer inte, ja, där. Annars kommer de dö. Jag vet jag bara, det. Jag ser bara en. För att jag har gjort en annan gång i... Där kommer den andra. En annan serie. Okej. Okay. Ja, har... dog! Jag hittade ett par stycken... På min grottkarta där, men... Oj. Men... Ja, fan vad högt det låter. Ja, jag skulle hoppa i båten och råka tuta istället. Ja. De är långsammare än vad hästen är, så att de... Ja, ah, du åkte nog nästan ut för samma här, för att den stannade till. Du åker för långt bort. Ja, han är ju lite trött alltså. Ja. Men båten borde de nästan hinna med, tycker jag. Ja, tydligen inte. De här blir... är ju fruktansvärt värdelösa, de här mobsen. Ja, de är lite tröga. Nej, men de är ju... Jag fattar inte vad man ska ha dem till.
Jo, men de kan hämta saker åt den. Ja, men det är ju jätte onödigt. Det går fortare jag själv nästan. Ja. Ja. Du, vart är vi på väg? Jag vet inte vart hem är. Är inte det här? Jag vet inte. Jag har glömt koordinaterna hem. Jag glöm. Jag tror att det är här borta. Jag glöm. Du glöm. Den här videon ska heta Jag glöm. That's it. Ja. Skitbra. Har vi en silktouch eller? Det här ser ett hus. För då är det dags att silktoucha lite honeybees snart, tänker jag. Lite honeybees? Ja, själva kuperna så att säga. Är det här våran by? Detta är våran by, men jag har bara en blåhjuling med mig. Kom här. Hittar du den andra? Ja, han är lite... Ja. Lite sådär. Och se ifall vi har någon sån här shards, men det tror jag. Kom här nu. De får bo i detta huset. Men jag vet det är inte... lättast att ha dem i lid. Ja, de är ju inte jätte... Om vi har det. Kom här nu då! Var lite så... gemytliga. Nej! Kom in! Har vi inga ametyster? Seriöst? Har du gjort block av alla? Jag har inte gjort någonting av någonting. Ametystblock här nämligen. Ja, jag har inte... Men du, seriöst då? Varför förgittar han här? Har vi lid eller? Om jag slänger ut lite sånt här då, kom och hämta. Oh my god, det funkade. Ja, jo, det är ju... Kom här. Hur byter man syssla på han? Klickar med något annat. Nej. Först tom hand och sen något annat. Ja. Så, här. In, hämta. Nej. Åh, gud. Kom. Jaha, nu har du snörat upp dem där. Ja. Är de inne bara två nu eller? Oh. Nej, har du parat dem nu? Nej. Varför fick du en vän då? För att han kastade ett block på mig. Jaha. Fy fan vad tröga de här är. Ja, jag vet, jag kan väl bara lägga ut lite sånt här skit i dem då. Så, kom in nu. Den andra fattar ju inget. Ja, han är lite trög faktiskt. Vänta där, Men du har ju tagit bort dörren. Ja, fönstret med. Kom här nu då. Nu, stäng. Så. Jag skulle behöva staket här inne. Staket. Jag kan göra ett. Jag fixar. Nej, nu drar han ju igen. Kom in då! Här, ta lite staket. Oh my god, ska du ha hela vägen där uppe? Jaha, du menar så. Ja, så kanske de inte... Kom ner! Sticker lika lätt i alla fall. Kom! Nej, ut! Nej! Alltså, du vet... Vänta. Här. Så. Ja. Dagens mål var utflykt. Dagens mål är uppklarat. Ja, då var det allt för idag. Nej. Kom igen nu! Vi får se om vi hittar någonting mer, skoj. Varför har vi inte hittat det där som var, du vet, närmast basen ever? För vi var nog aldrig åt det hållet. Nej, jag kan tycka att det är lite dåligt av oss. Väldigt nära och bra. Riktigt dåliga Minecraft-utforskare. Jag har ju trott hela tiden att havet var precis här. Ja. Och att det var härifrån vi kom. Jag vet ju inte riktigt vart vi kom ifrån. Nej. Men det borde ju rimligtvis vara åt det här hållet eftersom koordinaterna går neråt här. Ja, nej, det var fel. Oh, nej, nu regnar det. Jag hoppar av här och springer mot andra sidan. Jag tror att jag är över kanten där. Nej. Kom. Var lite bror nu. Jag tror det. Jag hoppar över vägen bara. Över. Ah, här. Här är det mer vatten. Ja, du kom det dit. Det här är hav. Ja, jag tror det. Nej, jag ser kelp så att det här är hav. Aha. Nu ska vi hitta... Ja, hav! Hav! Ja, hav! Det är en liten skattjakt till dig, kanske. Skattkarta, behöver vi. Skattkarta. Vi ska ha med oss sand sen hem. Inte att förglömma. Ja, nej. Här är det sköldpaddor. Det såg jag. Här ser jag en båt. Det är Det gör det, ja. Ja. Och delfoins. Men om vi kommer härifrån så kanske vi redan kollat där. Det får vi se. Vi vet ju inte ens om vi kom härifrån. Nej,
Nej. Men jag gissar på det. Men du, kolla här, det är ju någonting i... Det här nej, det var inte en båt. Det är ju någonting stående där. Ja, det var en sån här liten... Torn. En sån här liten... Tower of Doom, som vi brukar säga. Nej, det har vi inte sagt. Nej, det har vi aldrig sagt faktiskt. Hittar du någonting roligt då? Nej, jag hittar ingen kista här. Nej, det är nu du får någon sån här... Vad heter det? Med drunkna här. Ah, skattkista. Nej, inte skattkista. Har du hittat den där? Ja. Nej, jag menar en sån där... Trident. Ja, det hade varit något. Oj, oj, oj. Hade man varit nöjd. Ja, fortsätter vi lite på havet här då och se ifall vi hittar någonting spännande. Ja, för jag behöver åka tillbaka igen om jag ska hitta till den här. Du behöver åka tillbaka om du ska hitta till den där. Ja, du hittar en skattkista. Ja, just det. Sa du det? Nej. Ja. Nej, men jag menar du hittar en skattkista. Nej. Nej, det sa du inte. Sa du det? Jo. Ja, det tror jag inte. Vad fan är det här? Jag vet inte. Det är någonting här som flyger. Vad betyder det? Något byggt som flyger. Vart är du då? Cobweb på. Högst oklart. Jag kommer tillbaks. Varför hittar du alltid saker när jag är borta? Jag vet inte. Vilka chords? Minus 2 och 5. Minus 8 och 50. Minus 2 och 5. Minus 8 och 50. Hur har du åkt så långt? Det var så långt vi åkte åt varsitt håll. Men inte minus 2 och 5. Jo. 2500. 2600 då. Låter det bättre. Och sen minus... 8,50. Ja, det är ju helt orimligt långt bort. Jag är snabb. Ja. Minus 8,50. Ja. Ja, jag är på väg. Jäklar vad trög min båt är alltså. Då fortsätter jag min ensamsegling här emot skattkistan så kan du lyfta det där. Nej, jag kollar. Vad är det för något? Ja, där är någonting. Jag har inte kollat vad det är, men det är någonting. Vad är det för någonting? Jag vet inte, jag tror att det... Oh, jävlar! Här är det något ännu bättre. Vad är det för någonting? Och vänster. Där är du! Kolla här. Vad är det här? Ja, det här är en hel sån. Nej, det är en trasig grej. Den är ju trasig. Ja, men här hittar jag en hel sån. Jaha. Kan det finnas loot på dem? Oh my god! Jaha, det var en sån du hittade. Det är ju ett skepp ju. Ja! Vilket äventyr! Vilken upptäckningsvärld. Ja. Det hade man aldrig kunnat tänkt sig. Ha? Hör du hur förvånad jag är? Ja. Ha? Håll med mig! Håll med mig! Jag måste sova. Fan, jag hittar ingen loot här. You got a friend in me. Gött ändå att få den achievementen. Den har man ju längtat efter. Ja, verkligen. Det verkar inte vara något loot i den här. Ser ut som elefantöron här. Nej, då är det inte det då. Tråkigt. Nej. Ja. Vilken besvikelse. Jag såg ju lite barrels här någonstans, men de var tomma. Ah, det är fan, det är ju en zombie med pumpa på huvudet. Nej, jag får se. Här under vattnet. Du sköja med min döja. Ja, det var det, banne mig. Det måste ju bara för att det är Halloween idag, eller hur? Ja. Nu dödar du den stackaren. Ja. Tänkte ifall det fanns någon av de här. Alltså, jag har ju sånt så jag kan andas under vatten, va? Ja, det har jag inte. Jag har ju Unbreaking 1 på min hjälm. Ja, just så det. Den är nice. Den är nice. Det innebär att jag kan hugga snabbt under vattnet också. Alltså, kan du döma? Det tror jag kan, ja. Ja, det är ju två olika där. Ja, vad har jag då? Aqua Affinity och Respiration, ja. Ja. Det var två olika. Ja. Då fortsätter jag. Men du. Det var, jaha, okej. Okay. Ja, nej, men kör du. Det fanns inget kul på den här båten alls. Nej, men du är uppe i toppen då? Ja, det vet jag funkar. Nej, där kan man inte komma upp. Hur ska jag komma upp där, hade du tänkt? Jag vet inte. Men det kanske fanns någonting där. Ja, det skiter jag i. Jag sticker därifrån. Det var inget kul. Det var inget kul här. Det är inget kul att ensamsegla själv. Ja, nej, det är mycket roligare att ensamsegla med någon annan. Ja, men det är det jag menar. Ja. Vänta nu, tittade vi kort hemåt? Nej. Det var ju dumt. Jag tänkte på det när vi var på väg hem, men sen nu väl var hemma då försvann det. Jag tänkte på det när vi var hemma, men så skulle vi masa in de där jävlarna. Så det,
Vad är det där för någonting? Vet inte. Det är väl sån där du spånar gubbar. Vad är det här då? Tror jag. Om du menar det där som var på bönder. Har du tittat till? Mannen! Ja? Du glömmer ju Golot här ju. Vadå Golot? Det var ju en båt här. En vanlig båt. Du är den sämsta ensamseglaren jag har varit med om. Ja. Men jag har ju skattkarta. Ja, men vad, hittar du något där då? Om jag är ute framme än. Nej. Lugna dig. Lugna ner sig. Jag hittade emeralder. Jag åker runt i cirklar. Men... Har jag sett en sån här någon gång? Det här ju... har ju vi lotat redan. Ja, det var ju dumt. Och en jävla besvikelse. Inte svära i min video. Det finns barn som kollar på detta. Och vuxna. Fan vad jag blev besviken. Skit. Inte bättre. Nej. Okej. Här... Här finns det säkert något trevligt någon gång. Eller? Är du ute i vattnet eller? Ja, jag är ju på de där lilla grejerna som vi hittade precis. Men här finns det ju... Här då. Här! Här finns det ett fiskespö! Va? Lack of the sea. Den du. Det var inte tokigt. Ja, det var riktigt goda grejer faktiskt. Om du frågar mig, men okej. Här har jag en till. Åh! Oh! Lure 3. Lure 3 är ganska bra. Fiskespö alltså? Ja, Lure 3 och Lack of the sea. Softis, nej. Va? Varför gör du på detta viset? Det var min besvikelse som jag fick utlopp för där. Det lär ju finnas. Varför? Finns det inte något? Jag som hade en skattkarta. Och allt. Här banne sig. Jag visste väl att det var någonting. Kolla en emerald. Ja, titta ett guldäpple fick jag. Hittar du det? Ja. Bra jobbat. Vanligt guldäpple. Ja. Var tittar du den då? I portalen där. Bra jobbat. Ja, vet inte. Det är det enda jag har än så länge. Ja, det är inte så bra. Ska vi fortsätta? Ja. Oh my god, vad det bubblar på havet. Bubblar? Det bubblar och har sig. Det bubblar och har sig. Nej, inte en till båt, men det lär nog vara samma karta i den, skulle jag tro. Det är nog lite för nära. De är för nära varandra. Ja. Jag åkte en bra bit för den där. Halloween skatten. Alltså. Gott folk! Ska ni ut och bus och treata idag eller? Oh! Hette det så? Bus and treat? Bus and treat. Ska ni ut och bus och godisa idag? Eller gjorde ni det igår att jag sagt? Men det känns ju konstigt att göra på en måndag. Vad säger man att man gör? Var ni ute och bus och godisa kan du inte säga. Nej men godis och busar då? Nej, jag tror inte det. Det måste heta något annat. Trick and treata? Ja, möjligtvis. Fast det men du, är inte heller rätt. Låter inte detta godis och busa? Låter inte det som ett japanskt namn? Godis och busa. Det skulle kunna vara en motorcykel. Ja, det är det ju inte. Nej, men det skulle kunna vara. Nu är det inte motorcykel. Alltså, de här... Här är en portal till. Det är aldrig något kul i dem. Nej, det är rätt så tråkiga saker i de här portalerna. Jag vet inte varför de finns ens. Varför finns de här portalerna? Jag vet inte riktigt. Helt värdelösa. Men det är trevligt om man vill ha Crying Obsidian. Här är ett tempel. Mannen, den portalen är precis bredvid ett tempel. Det hade jag. Jag är vid ett tempel. Kan det vara samma tempel, tror du? Mm, ja, kan det vara. Jag är på minus 3043. Nej, jag är på 3300 minus 300. Ja, då är det inte samma tempel. Här är den där mushroomön, by the way. Jaha. Det hade jag. Det är det, ja. Oh my god! Kom hit! Vilken jävla båt! Vadå, har du hittat en större båt? Ja, fast död. Fast död? En sån upp- och nervänd båt som ligger i vattnet och är dead. Alltså, vi har ju varit i varenda båt jävlar. Inte den här båten! Nej, vad sa du för koordinater? Minus 3000. Ja. 250. Det är bara rakt bort i princip. Ja, välkommen hit. Tack så mycket. Jag är där om en kvart. Holy cannoli. En kvart.
Ja, det var ett par hundra block. Oh my god. Kul, roliga saker. Har vi mossblock hemma eller? Nej, det har vi inte. Nej, nu har vi det. Jaha. Okej. Mossan. Men jag var ju här precis. Var du vid... Var det en mushroomö här? Ja. Mushroom. Men jag var ju precis där. Vilken sjuk båt. Jag förstår inte. Nej, nej det... Men nu är jag ju på de koordinaterna. Det är inte lätt att veta när man inte begriper... Ja. Ja, du är ju inte här. Jag är ju. Vad sa du för koordinater? Minus 3250. Plus 250? Ja, jag sa aldrig minus. Ah, då har jag 500 blockor. Välkommen! Ja, tack så mycket. Jag undrar hur vi inte såg den här när vi såg morsomön. Jag vet inte. Jag tycker det låter lite skumt, men absolut. Men var vi... Vi var på den, eller? På morsomön? Ja. Ja, vi sprang ju över den och så mjölkade vi korna på soppa och grejer. Du sa så här, du kan få mat från korna. Så sa jag så här, va? Och så försökte jag döda dem eller någonting. Och så du bara, nej men mjölka dem. Just. Kommer du ihåg? Ja, ja. Ja, nu ser jag någonting här. Är den upp och ner? Den är upp och ner. Väldigt rund. Den är broken. Ser ut som någon så här flygseparinare. Ja, du, här är ett tempel till på andra sidan morsrummen. Det är det, ja. Huh. Var det nog loot här inne? Ja, det är två kister. Ja, men var det något i dem? Ja, mossa. Ja, det var väl mer saker i dem naturligtvis, men jag tog bara mossa. Det var det som var det roliga. Ja. Ja. Skulle jag väl säga. Här är ju en båt. Den är på sniskan. Ja, jävla, kolla på den! Det var coolt. Där finns det säkert loot, vet du. Att den inte var liksom rak åt något håll. Där finns det säkert en godlot. Det måste du göra. Gud, vilken stor båt. De var väldigt, väldigt stora de här. Ja, vad roligt. Varför har inte Minecraft det så här istället? Varför har de inte det så här? Rejäla båtar. Så kan jag få öppna kistan, tack. Det är så här roligt lagg när det inte händer någonting. Är det därför inte jag kommer ur båten? Ja, gissningsvis. Där. Så, nu kommer vi i båten. Det var en fake-karta där i. Aha, och här är det... Här är det... Någon sorts... Hittar du en till kista? Ja, det var bara järn. Här är den kista. Det är gunpowder och skit. Men du, här är just det här typ... Ett kök. Ett kök? Eller något. Det är en massa cooking-utrustning. Ja. Var du inne i kaptens? Nej. Ta en kik där. Alltså jag var ju där men kan ta en kik hur det såg ut. Vart är den då? Ja, den är längst bak. Kaptenhytta. Ja. Oh, här är det ju... Oj, herregud eller? Ja visst. Nej men gud vad vackert ändå. Ja, vad trevligt med lilla styret där. Men det var då fake-karta? Ja, det är ingen riktig skattkarta. Vet du det? För att den är inte genererad. Jaha, ja, sån sak. Du genererar den nu när du klickar på den. Ja, yeah, det gjorde jag faktiskt. Nej, jag glömde min säng, softis! Gör den här då. Jag har ingen ull. Ursäkta. Ska jag bara. Jag har ull. Ja. Lite grann. I granne. Hur mycket som helst. Ja, kanske inte hur mycket som helst. Men... Nej, hur mycket som helst är inte. Men det är en del ändå. Ja. Måste bara få tag på den. Ja. Nej, ska du ensam segla nu igen? Aj, jävlar, nu ramlar ner. Hejdå! Hejdå! Man hör inte att ljudet kommer längre och längre bort, va? Den där sanden behöver jag ju naturligtvis ta med mig hem. Det är därför jag är ju hem. Ja, naturligt. Naturligt. Nej, det är man inte. Det är bara det är lika högt överallt. Ja, det är lite synd. Ja. Det finns väldigt mycket
mycket ute i haven. Ja, det är kul det. Ja. Nej, fick jag inte den sista nu? Var tog du vägen? Jo, men det tycker jag är roligt. Det är ju inte jätteofta man är ute och lotar på havet. Nej. Nu har jag fått ihop typ 3 guld och 2 järn som lot här och ett guldäpple. Så det är ju bara sämst jävla pisslot, men... Oj! Och där kraschar vi. Nu svor du väldigt mycket där på samma gång, kände jag. Ja, det var därför det kraschade. Ja. Det har varit därför. Nu, oj. Det var en lång text. Gott folk! Tack för att ni kollade på det här avsnittet. Ja, trevligt. Vi ses aldrig mer. Nej, men vi får se hur det här går. Om det blir något mer avsnitt eller inte. Det känns som att de här datapacksen inte gjorde så att servern mådde så bra. Men nej. Återstår att se. Gott folk. Vi hörs i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då. Hej då.